Jag blev sugen på milkshake, men jag glömde filma precis innan jag började. Så att jag tar från början vad jag gjorde. Jag har mixat ner 5-6 bananer här i. 5 eller 6, jag kommer faktiskt inte ihåg. Men sen mixade jag det med vatten. Bara vatten. Och ganska så lite vatten. Så jag tar lite vatten i taget för att få den här tjocka konsistensen. Du vill ha den snarare lite för tjock än lite för blaskig. För att beroende på vad du ska smaksätta sen och vilka andra frukter eller bär du kommer ha i, så kommer det påverka tjockleken ännu mer. Så se till att du börjar med alldeles för lite vatten för att sen fylla på lite till. Och sen mixa bananerna länge så att du får en sån härlig bananmjölk. Jag har också haft i vaniljstång. Och har inte du vaniljstång så har du säkert kanske vanligt vaniljpulver. Då kan du använda det. Och nu har jag precis haft i vaniljen. Så jag ska mixa en gång till. Och nu luktar den så härligt vaniljigt, bananigt. Det är alltså grunden till min milkshake som jag gör nu, så istället för att ha i grädde eller mjölk eller någonting annat som bas, eller yoghurt eller vad man nu vill använda, så använder jag alltså banan för att göra den till en tjock mjölk som jag sen blandar ut med vad jag nu vill. Jag har faktiskt inte bestämt mig om jag ska ha svartvinbär eller blåbär eller choklad eller vad. Men jag tror jag ska köra på svartvinbär idag och kanske blanda ut den med något mer, vi får se. Här har jag ekologiska svarta vinbär. Och jag kommer likadant här ha i lite i taget. Istället för att bara köra ner hela burken eller hela lådan som jag brukar göra när jag gör smoothie, så kör jag in lite i taget för att få den färgen och den smaken och styrkan som jag vill ha. Jag vet inte hur mycket det var, säg 2 dl kanske. Nu har jag en lila shake här och milkshake kanske man vill ha ganska mycket sötare än en smoothie. Och bananerna gör allting väldigt väldigt sött, men det kan hända att man vill ha någonting lite mer som verkligen dessertigt. Då kan du ha i agavesirap om du vill ha det veganskt eller kokossocker. Och den här är verkligen jättesöt för det är så många bananer. Och bananerna var väldigt, väldigt mogna. Så de var i det här stadiet där de var brunprickiga. Jag kan visa, jag har en hel låda full med sådana just för sånt här. Det här kan bli lite för mycket. Och då är det inte för att den är lite slagen, utan för att den, man känner att den är lite mjuk och mosig i insidan. Och den vill vi inte ha. Men de här är fortfarande helt fine. Och de är... Ja, de har börjat få, de har fullt med enzymer just nu, så de är skitbra, släng inte iväg såna här. Gör bananbröd eller banankaka eller milkshake, som jag tycker mest om. Vi ser. Så nu är det väldigt sött, smakar vanilj, supergott. Men jag tycker fortfarande smakar lite mycket banan. Och jag vill ha lite mer av den här vinbärsmaken. Det var inte ett helt paket från början, det var öppet för jag använde det i smoothies. Så det är nästan ett helt paket. 250 gram i hela. Säg att jag använde 200 kanske. Och den är fortfarande väldigt tjock. Gör den mer lila. Mm. Det här är nice. Jag vill inte ha den mer söt. Jag vill ha den precis som den är. Men nu har jag mixat ganska länge. Så den är särskilt kall. Jag kommer ställa den i kylen. Du kan också krossa ner is. Men tänk på att när isen smälter så blir den inte så här tjock och härlig längre. Utan då kommer den bli lite mer lättflytande. Det är blå på munnen. Vill du ha lite mer sting i smaken? Då kan du göra det här.
Du skär av en tunn skiva av en ekologisk citron med skalet. Jag tvättar den först då eftersom jag kommer ha skalet med. Viktigt att den är ekologisk. Jag tar denna. Tunn, fin. Och det är för att jag vill ha lite mer sting, lite mer fresh i smaken. Provsmaken mellan varje gång. Ja! Om du inte är så het på citronsmak, då ska du inte ha en hel skiva. Och då kanske du inte heller ska ha med skal, för det ger det mesta av smaken. Svartvinbärs och vaniljmilkshake. Den är helt raw, helt vegansk. Jag använder bananmjölk som bas. Och bananmjölk är när du mixar banan med vatten så att du får en tjock mjölk eller grädde beroende på vad du vill ha. Vanilj och lite citron här i så att den känns så det är lite mer sting i den. Och så har du en tjock och härlig milkshake. Nu ska den stå i kylen. Jag orkar inte servera den på något supersnyggt sätt med iskuber och sugrör i tre olika färger. Så att jag låter den vara så här och så dricker jag den alldeles strax. Alla färger har någon form av näring. Och färgerna kan berätta för oss vilken typ av näring det är. Och svarta vinbär är ju lila. Så lila är jättebra för nervsystemet, jättebra för kroppen. Det sänker risken för att bilda cancerceller i matsmältningsorganet. Det ger kroppen mycket energi och är skitbra för längre livslängd. Så det är, alla färger har någon form av näring. Och det berättar jag mycket om i min e-bok Smoothieguiden. Där listar jag alla färger och vad de är bra för i kroppen. Så att vi dras till olika färger, att vi dras till starka färger i mat, det är för att vår kropp dras till de här sakerna och kroppen berättar för oss att vi vill ha olika typer av näring från olika grupper som man ska äta alla färger. Så det är inte så att bara gröna grönsaker är bra eller bara gröna smoothies är nyttiga. Har du i mycket frukter så är det såklart jättenyttigt och dricker du olika typer av färger så är det också jättenyttigt. Och i smoothies kan man ha mycket, man kan blanda i mycket som man inte tänker på, till exempel gurkmeja, örter och sånt som man inte tänker på i vanliga fall. Ibland när man börjar experimentera upptäcker man att de blir lite avloppsfärgade. Det är när man blandar de här olika starka färgerna, till exempel grön smoothie, men så blandar du det med jordgubbar, då blir det en brun sörja istället. Den är ju fortfarande supernyttig, men kanske inte kul att dricka för att färgen är så tråkig. Så du kan tänka på det genom att blanda de färger som matchar med varandra ifall du bryr dig om det. Och det är inte säkert att man bryr sig om det, men om du vill få in någon kanske på att dricka lite mer smoothies, då vill man att färgen ska vara lite mer tilltalande, till exempel genom att du blandar morot, havtorn, apelsin med bananer som inte har en färg. Och det går att göra många sådana hacks på det sättet så att färgerna blir intakta och superfina. Och man fortfarande har näringen. Jag tycker om att blanda alla gröna grönsaker med mango och bananer. Och ananas också jättebra. För då slipper man den här tråkiga, sörjiga färgen. Och de blir väldigt gröna och härliga och fina och fortfarande supernyttiga. Och vill jag ha någon annan färg, då håller jag mig till neutral färg som bas, till exempel banan. Och så kör jag på med havtorn eller bär som är liknande av den färgen. Man kan också göra mjölk på till exempel mandel eller cashew eller något annat. Så du behöver inte alltid ha banan som bas. Jag föredrar att ha det för jag älskar bananer, de är fulla av näring och det är lätt att få tag på dem. Och de är supernyttiga, plus att de är inte lika fettiga så som olika nötter är, och därför föredrar jag att köra bananer istället. Se till att blötlägga nötterna ifall du ska använda dem, för de är mer lättsmälta för magen att dricka och äta sen ifall de får ligga blöta under natten. Men är du inte planerad och när du inte har tänkt på det innan så spelar det egentligen inte så stor roll. Men om du kan, försök blötlägga alla sorters nötter och sånt i kvällen innan. Det handlar inte om att göra allting perfekt, det handlar inte om att göra allting krångligt. Du måste inte göra någonting på ett särskilt sätt.
Gör på det sättet som funkar för dig, för att annars så kommer det inte bli av, och det säger jag alltid. Gör inte ett stort projekt av allting, gör det enkelt för dig. Krångla inte, och ju mindre krångel, ju mer du vågar leka och experimentera, desto roligare kommer det bli, och desto oftare kommer du göra det, och desto mer underbara saker kommer du upptäcka händer med kroppen. Hy, hår, naglar, alltihop blir verkligen fabulous när man får i sig så mycket näring. Färgen behöver inte vara bra, du behöver inte ha blötlagt allting exakt så långt innan, du behöver inte göra någonting, bara lek med det, testa dig fram. Det är bara så du kommer att tycka att det är kul och göra det oftare. Det var det. Nästa gång kanske vi gör mandelmjölk eller cashewmjölk eller någonting annat i den stilen. Tills dess.